Højskolens elever er efterhånden ved at blive rigtig erfarne, og vi synes, at vejret i dag var en god mulighed for at give dem chancen for at prøve at sejle lidt bølger. Så vi er taget et smut op til Dalbybugten. Det blæser en 10-12 meter i sekundet, og det er super lækkert vejr. Hvad skal du ud og lave? Det känns så länge sen vi träffades och hängde, men nu ska jag uppdatera dig på allting som har hänt mig sen sist vi sågs. Det var inte igår, om jag inte missminner mig, var det 91 eller 92. Jag tog studenten 95 och så flyttade jag hemifrån. Det var lite bättre villkor på den tiden när CSN gav lån. Så jag pluggade lite halvfart, inte på blodigaste allvar. Sagt snart från B och så bodde jag i Malmö med Tommy från Loptjop och vi bombade Rosengård. Båda två målar på pågat, så vi tänkte inte fråga lov. Men snart så köpte fram det bästa, med Malmö var Köpenhamn. Så vi tog vår pick och pack och vi försvann. Och vi hamnade i Stockholm och haters, det fanns det gott om. Fan, det här blir en lång historia, du har väl inte bråttom mig. Detta har hänt när jag ser tillbaka på mitt liv och om det blev så bra som det skulle kunna. Det är så här det känns när det passerar i revy. För att få leva för alltid. Inspirationen flödar, stig min penna, skriv. Lyssna min vän, kanske skulle jag slå upp ett fel steg om jag stod bredvid. Jag vill inte kasta bort min lilla skrid. Vi byggde upp en fanbase utan någon MySpace. Ändå blev det värsta hypen, särskilt bland alla writers. Du kan fråga Mange Heisen, han kan alla anekdoter. Det här var ungefär samtidigt som de bannade Palmelåten. Men inget verkar kunna stoppa oss, varken censuren eller millenniebuggen. Släppte Modern Day 2000. Sen stack min första tjej, för musiken var min första tjej. Så den gjorde mig miserabel, men den kunde också trösta mig. Fullständigt unöd. Altså kajten trækker ikke, men bølgen ligger, og man ligger ligesom og bliver skubbet af bølgen. Ja, sejle lidt ned ad hele tiden. Og så giver det jo mening, at vi står og laver alle de der skimboards, ikke? Altså, fordi det kan jo faktisk bruges til. Og man kan overveje med sit skimboard, om man vil sætte en finde i og få lidt mere den der... Jamen, jeg er faktisk blevet ret vild med at svømme i bølger. Fandme det er sjovt. Også freestyle på bølger, synes jeg også er rigtig sjovt. Fedt. En Sofie! Ja! Yeah. Du har også været ude sig i bølger. Ja! Yeah. Jeg synes også, det var mega fedt. Ja. Du sagde et eller andet derude, men jeg kunne ikke høre det. Og det var noget om, at det var fedt eller svært, eller det var... Jeg tror, det var bare det var fedt. Det var også lidt svært, men det var mere sådan herinde, altså tæt på landet.